flög precis förbi ett helikopter. Som flög typ Spelare. Sydöst. Han går ner från helikoptern, ja. Han smyger ner från helikoptern just nu. Han sitter vid helikoptern. Okej, alltså helicrashes. Alltså vid helicrashen. Han är död. Ja, du fick han. Vid helicrashen så gick han ner mot, du vet, västra månden där man sitter för att snipa in mot Starry. Tänk på att det är så enemy players i General Storm. Det var det precis eller vad? Det kan ju ha varit han dock. För det är precis som jag gick in där. Alltså det var det innan. Precis när du kom tillbaks till det. Fan vad jag höftade det där. Jag spelar på... Spelar mellan Sniper Hill. Typ han går upp mot stenen. Elskapet typ. Okej. Okay. Han är precis bredvid en telefonstolpe. Han smyger ner, han är precis en buske nedanför. Och jag ser honom, perfekt. Jag vet inte hur långt det är, hur långt var det dit? Hur långt blir en kilometer? Är det typ den som är en sista makon då eller? Ja, 1,1 är den på. Vart är han någonstans? Ser du stenarna, elskapet? Stenarna? Ja. Och så rakt ner så är det gröna buskar och sitter han bredvid de gröna buskarna. Ja, jag ser. Bästa skjuten. Ah, sikta typ mitt emellan så får du honom nu. Där. Uff, det var inte långt ifrån. Sitter han i busken eller? Han sitter i den busken. Du fick nice. Han. Det måste han, vad måste han vara? Det var precis som du sa där förut när det var mitt emellan den markan. Det var du som sa att det var mitt emellan markan. Jag vet med, men att jag vet med, men att det var som du sa innan när du tyckte det var jobbigt. Ja. När det var mitt emellan de två markan. Jag aimade bara så här, jag tänkte att hans fötter var botten eller toppen på 1100 marken. Mm-hmm. För att sitta på 1000. Tänk att gubben är ungefär 1,3 meter hög när den crouchar. Och det är... Vad blir det? Det blir... Det är 300 meter. Det var en explosion. Nej, precis. Jag vet inte, det blev en rök där, men jag vet inte varför. Vid det vita huset, typ. Det är ingen general story, va? Fan, vilken konstig rök, då. Stod SUV:n på fältet innan, mot helikopterna till. Ja, svarta SUV:n, ja. Den stod där innan. Okay. Så var det. Han stannade med 1000 enkilometer shotsen, känns nu alltså. Måste gå till nästa level snart. Och börja sätta typ 1500 regular. 1000 meter är fan ingenting, armare. Det är ingen vind eller någonting. Ja, man kan ju se ända bort till typ... Inte riktigt, men nästan. Ända till Novi... Sån här på spotten. Lite täckt av... skog på den mest som är väg. Men det hade lätt kunnat se på den här. Fram båda de där shotsen på stream var ganska snygga shots faktiskt. I alla fall min logik var att om jag siktar på fötterna så blir jag, eftersom han är 130 hög så borde det bli, om 110 på fötterna så borde det vara ungefär
130 meter bak, så att den kommer, ja, du vet vad jag menar. Eftersom gubben är ungefär 1,3 meter. Hör skott. Jag träffade igenom busken, men jag siktar på typ på den högra sidan av busken. Hörde du skott, sa du? Norrut. Så typ eller, ingången av uppe vid helikopter. Det känns som kanske bakom sniper eller typ. Han springer. Bak. Han springer mot upp på sniperhället, typ precis bakom Gillisnubbe. Det jag tror det är ungefär samma distance, det är lite längre. Kan du ge någon mer reference? Bakom, ska jag säga, det blir... ser du dirtroaden som går från elskåpet ner, ja. Så kommer det gröna huset och så ett gult, ett brunt hus. Han sitter och siktar där nu, precis ovanför det bruna huset. Ja, jag ser han. Jag tror det där kan nästan vara 1100 exakt faktiskt. Okej, sitter han still så dör han antagligen. Nice! Jag fick han. Rätt i magen! Jag tror du fick han för att du siktade mitt på blippen eller? Jag siktade på hans fötter igen. Rätt i magen träffade. Okej. Fan, jag sköt typ en halv sekund efter. Nej, det är snubbe, spring hit på fältet. Eller han springer inte hitet, han är en lilla sniper. Han är precis bredvid dirt roaden typ. Lilla sniper. Lilla sniper, dirt roaden. Nice skott. Det var en jävligt nice skott. I am the butt killer. Hur långt var det? Jag vet inte, jag siktade, jag ska se, det blev tredje blippen. 800 meter då. Du träffar mitt i magen på honom typ. Så det som för mig i alla fall. Röven, om jag får be. Please. Fick den. Up the butt. General store has enemy players for tunnel. Jag är en snubbe till. Samma håll. Han springer in lite längre ner. Vänta. Och han är död. Kom in, stå still. Jag ser han. Ha! Det var ett snyggt skott som fan det här, alltså! Jävla. Vilket jävla skott! Jag ser till helikoptern! Var? Ja, vid helikopterkraschen, okej. Okay. Vad fan ser du framför helikoptern va? Nej, jag ser. Det är en snubbe på Ural. Ser du han som springer mot den gula Uralen? Är det han du menar? Gula Uralen bort. Lite mer vänster från helhet. Testa skott. Jag fick han. Nice. Lol. Han var typ vid... Heller så är det en Ural, ser du. Han som jag såg var typ... 200 meter till vänster om den. Ja, det var han jag sköt på också. Hade han såhär terrorist clothing? Det vet jag inte. Jo, det kan han ha haft. Ja, då var det nog samma jag såg det. Men om du kollar typ ännu längre, lite längre ändå till vänster, så står det en gul Ural. Precis bredvid en telefonstolpe typ. Om du kanske inte kan se den, det kanske är bakom en buske eller något sådär. Jag kan inte se den, men jag tror det var samma vi såg i alla fall. Han försvann bakom en... Han serpentinade ganska bra. Jag tror det var han du sköt på. Det makes sense att att det var han du sköt på. Och ett paradrop rakt ner mot... mot se. General Store. Den som vinner med haken. Vad är det här? Come on, baby. Fan, vad han din synkar. Jävligt, jag tar inte skott på det. Jag har inte tillräckligt många skott för att göra det. Jag har typ 6 skott kvar eller sånt. Nej, jag har 7 skott kvar.
Eller 8. Jag är snubben där du sköt han för snubben. Där du sköt han snubben för snubben. Mitt emellan husen du ser. Ja, jag ser. Han sprang precis mellan dem. Ja, jag ser han igen. Han är bakom gröna huset nu. Jag ser inte honom. Han är bakom gula huset nu, tar jag gissa på. Så att han rör sig mot fire station typ, eller? Du ser den lilla bunkern där. Där är han, så han nu. Ja, jag såg precis. Ja, han var... Ja, jag såg han också. Det är två grabbar där, två grabbar där. Och jag ser killgrabben igen. De springer ner, de är framför det röda huset. Snubbe vid helligt. Ser. Jag missade. Framför helligt. Han ligger framför, jag kanske kan få. Oh, det där var nära. Håll och kik på gilla grabbarna så jag kika på honom. Nej, jag träffade ju precis ovanför honom så. Där gick han ner. Nice, håll koll på de andra grabbarna nu. Jag ser dem, de är precis framför Rusty Bucket. De springer